I den här videon kommer jag dela ut 25 000 kronor i presentkort till främlingar här på Dom i Barkarby. Häng med! Jag har 5 presentkort här. 25 000 kronor totalt. Valörerna är mellan 3 och 7 000. Vad säger ni om att låna ett av mig och så tar jag tillbaka till kassan sen? Mm-hmm. Så får ni grejerna och går hem. Det låter ju hur ärligt som helst. Då kanske man både får bollar och kika om man har tur. Eller hur? Ja. Men det kanske blir orättvist. Hur löser ni det här mellan polare? Ett och fem var det. Ja, varför inte? Ja, varför det inte? Så, varsågod. Litar du på mig? Ja, ah, okej. Okay. Jag litar inte på mig själv. Oj då. Ja, det är den i mitten där. Ja. Så, härligt. Spännande första kunden. Beloppet landar på. De bonuscheck på 300 kronor. Jag släng till den då också. Då slänger vi på den också. Ja, då är beloppet på 4805. Är det tack vare bonuschecken? Ja. Då kommer ni under 5000. Det är rätt bra. Det kanske är smart. Då är ni liksom 50-50. Mm. Älskar gamblas alltså. Vilka killar. Vi provar då. Varsågod och dra presentkortet. Jajamän. Presentkortet säger så mycket som 6000. Oh. Ja! Alla flit. Fan vad skönt. Rickard och Gustav, ni kom hit här. Jag såg er, ni var lite vid putters, ni var lite överallt. Och ni går härifrån och varsin kikar lite bollar. Hur känns det? Underbart. Ja, verkligen skönt. Saker som man vill ha, saker som behövs. Ja. Det var nära att inte åka hit. Så det är underbart. Alltså. Det är ju det man vill. Ja, fantastiskt. Hur mycket golf spelar ni? Mycket. Ja, det är väl 40-50 runder per år minst i alla fall. Då ska man ju ha en kikare. Ja, men exakt. Ja, härligt. Jag önskar er en supertrevlig helg. Ja, det är samma. Verkligen detsamma. Bra. Ha det gott. Jag går vidare och ser om vi hittar fler. Ja, jag tänker. Tjena. Vad ska du handla för någonting? Quench. Ett järnsätt. Ett järnsätt? Jajamän. Du, vad säger du om... Jag har presentkort här över. Okay. Du kan få låna mig. Jaha. Valörerna är mellan 3 och 7 000. Okej. Okay. Jag kan säga att 6 000 har gått åt. Jaha. Om du lånar ett sånt här till mig ut till kassan. Det var snabbt. Ja, och blir du tjock, tar jag tillbaka grejerna. Ja. Så att du får gambla lite. Ja, precis. Ja, okej. Okay. Hur tänker du nu då? Mm, nu ska jag fundera lite. Ta en sån här. Ja. Har du provat den? Ja. Ja. Du gillar den? Ja, den funkar. Och den kostar? 3499. Och sen 1000 wedgen, då är det 4 av 5. Mm. Får du 5:an eller 7:an när vi är hemma? Mm. Ja, 5 ringar. Ja, det vet du. Det kan ju vara 3:an också. Ja, det kan det ju vara. Ja. Ja, men fan, du gamblar ju, jag känner ju det. Ja, exakt. Det är underbart. Jag kan inte förlora någonting. Ja, vad skön inställning. Ja, ja, eller hur? Jag kommer ju hit som sagt mot en noll. Ja. Nu är jag 4-9. 4-9. Nu har jag 5:an eller 7:an. Då är jag i mål. Ja, det är det verkligen. Ja. Vi köper. Fy fan vad kul. Vi testar då. Och den markeringsknappen. Han har nu 1 på 4. 2 på 4. Ja. 50% chans att klara det här. Så vi är uppe i... Spännande. 4961 i den. Du ser nervös ut, Daniel. Ja, det. Hur känns det? Ja, jag är nervös. Presentkortet fram. Där har vi 5000 kronor. Ja! Det är perfekt ju. Fan vad gött. Ja, grattis. Får jag det här nu? Ja, självklart. Varsågod. Fan, varsågod. Ja. Jag ska bli av med lite larm också. Varför är du så snäll för? För att du blir glad. Golf är viktigt för, ja, mig, med. För mig med. Du, jag vill bara summera här. Hur kändes det här då? Jättebra. Fantastiskt. Vilken överraskning.
bra start på helgen. Ja, verkligen. Ja. Verkligen. Ska jag lira imorgon så det blir perfekt. Ja, underbart. Ja. Har du en story berättat också? Ja, det har jag. Det är bra. Trevlig helg till. Tack så jättemycket. Ja, tack så jättemycket. En liten familj här borta. Vi kollar. Hej! Jag heter Johan. Hej. Jag är med en som heter Tea Party. Vad ska du handla för något idag? Jag ska inte handla någonting. Är det säkert? Men du spelar golf. Men. Hon ska handla någonting. Men lill madame tänkte jag kanske handla ja. Någonting. Du, jag har 3% kort över här. Jag filmar lite. Delar ut pengar till besökare här. Okej. Okay. Jag har på 3, 4 och 7 000. Oj. Och vad säger ni om att dra ett och handla lite? Ni får ju minst 3 000 av mig. Ja, jättegärna. Men är det någon skämt eller? Nej, skämt är inget skämt. Nej. Men det är bara att ni är med i mitt tv-program. Ja, om det är okej. Okay. Det är jätteokej. Ja, bra. Vad säger jätteokej. Ni? 3, 4, 7 är kvar. 5 och 6 har gått från andra okay. lyckliga vinnare. Det får man väl sko för, va? Ja, det får man. Vad heter du? Felicia. Felicia, hej Felicia. Vad heter du? Nelly. Nelly, fint. Och vad heter du? Erik. Erik, vad kul. Ja. Ta de här presentkorten sen. Vem ska Felicia dra? Felicia får dra. Och är det nervöst? Den där. 3, 4 eller 7 000, jag säger inte mer. Ja. Ni får liksom kolla lite. Ska vi börja med skorna och kolla där eller? Ja. Vad hamnar vi på? Vi hamnar på så mycket som 3796. Det låg på 3000 kronor. Felicia, ja? Jag har lite slattar kvar från några andra här. Om vi ska liksom klara det här och jag inte ska ta tillbaka igen. Ska vi dra ett av de här korten så sen vi klarar oss? Ja. Ja, för att ni har ju bara 3000. Ja. Eller hur? Så vi fattas av 800, 796. 796, stämmer bra. Dra ett av de här så kanske du drar det. Ja, precis. Vi testar nu då. Provar vi det där också. Det gick ju strålande. Där var det 11,95. Vilken tur. Härligt. Bra. Härligt. Nelly. Ni klarade Nelly. Härligt. Jag vill också ha en sån. Erik, Felicia, Nelly, hur känns det? Det här känns jättekul. Verkligen. Eller hur? Eller hur? Skitkul. Ja. Det var roligt, Nelly. Jag blev lite trött nu. Det blev en lång handling, Nelly. Men du fick en head cover i varje fall. Ja. Ja. Jag älskade din min när jag sa det här, Felicia. Du undrar vad det som pågick. Men nu har du sko. Okay. Härligt. Sko, klänning, putter och en head cover. Ja. Härligt. Ha en fantastisk golfsäsong och trevlig fredag kväll. Tack. Ja. Tack tillsammans, verkligen. Här är de, fina familjen. Trevlig helg. Tack. Hej då. Och trevligt sommarlov. Ja, tack. Hej. Hej. Underbart. Underbart. Ha, använde slattarna till dem. Det tyckte jag de var värda. Eller hur? Nu går vi vidare. 2 kvar. Vad är det för klubba? Härligt. Mm. Är ni en familj eller? Ja. Vad heter du som ska handla klubbor? Rasmus. Rasmus, hej Rasmus. Vad säger du om att jag betalar dem då? Vad säger du om det? Det går jättebra. Jag brukar betala så att om någon annan tar över så. Det är så här va? Jag delar ut lite presentkort. Jag har gjort här under dagen på varuhuset. Jag har 2 kvar. Ett är på 4000. Ett är på 7000. Jag tror att åtminstone ett av dem räcker till utility. Sugen på draget eller? Ja, det är klart. Dra. Ta höger. Ja, vi har 50% chans. 4000 eller 7000. Ja. Vad kostar klubborna här då? Ska vi kolla lite? Mm. Kolla vad du har. Det här är en fin klubba den här. Ja, det var inte till 200 så jag menar till. U505 är det. Utility här, den är ju fin. Det var till 200. 2000. 699 bred marginalie. Ja, ja. Den här har du. Ja, ja. Garanterat. Pappa är så nöjd nu. Kolla på honom. Nöjd pappa. Tack.
Hej Erik! God dagen! Här är vi igen. Ja, vad trevligt. Jag är här med Rasmus. Ja, ja. Kan du gissa hur långt han slår en utility? En utility? Ja, eller en träfemma för den delen. 2,20. Ja, lite mer. Ja, den här slår han i 2,35. Ja, men... Hur känns det Rasmus? Jo, det känns bra. Du är ju safe. Men det är totalen 3958. Ja, du ska ju vara safe. Om ja. Inte jag har gjort bort mig. Ja, men grymt. Där har du kortet. Vi ska kolla. Nu då. Jag kan ha gjort bort mig. Och där var det 4000 på. Oh! Får man en liten high five på den? Tack så mycket. Ja. Varsågod. Ja, härlig fredagkväll Rasmus, eller hur? Jajamän. Hur kändes det här då? Ja, superkul. Superkul att få komma hit och få bli bjuden på det här. Ja. Men du tog studenten igår. Jajamän, det är klart att du ska få en studentpresent. Tack så mycket. Det var ju fantastiskt. Ja. Var du nervöst? Ja, det var lite mer nervöst än på tävlingen att stå där. Jag kommer fram precis. Men grejen är att det var ju alltså. Du var ju safe hela tiden. Ja, precis. Ja. Det är bra. Det kommer gå bra för dig nu efter studenten, det märker man. Ta det lugnt fram. Ja. Lycka till med tävlarna och ha en trevlig sommar. Tack så mycket. Trevlig helg. Vi går vidare nu med sista kortet då. Hej, jag heter Johan. Jag har ett program som heter Tea Party. All right. Och idag så har jag delat ut presentkort till kunder här på mellan 3 och 7 000 kronor. Så går vi till kassan med det, lånar du av mig så ser vi om du blir tjock eller inte. Är du tjock, tar jag tillbaka grejerna. Nej. Så är det ju. Han sätter bort handsken nu, jag gillar vad jag säger redan. Ja, absolut. Ja. Nej, men klubbor. Ja, vi går och kika lite tycker jag. Ja, absolut. Du måste ju också titta på bägge. Alltså, mm. Det där. Mm. Mm. Det, du väljer. Det är den nyaste. Mm. Det är den nyaste. Mm. Mm. Ja, jag är klar. Du gick från att jag slår efter igen. Ja, men nu vågar jag inte gå längre. Nytt är alltid bättre. Vad säger du? Nytt är alltid bättre. Ja, men så är det ju. Det är några miles per hour är det ju. Ja. Hur känner du? Ska vi svänga på en handska och gå till kassan då? Mm. För det är ju så här, va? Det är jämna tusental. Nu har du spräckt 5000. Ja, okej. Du kan ju lika gärna köra lite. Just det. Ja, det var ju vågat. Men då kör vi en handske och så försöker vi med det. Ja, men det låter bra. Vi köper det. Tack för hjälpen. Gick rakt in. Jag tänkte han som ska köpa handske, han tar vi. Exakt. Nu var den här röken jag testade. Men du kör för det. Ja, perfekt. 2, 5, 9 och 5 och 2. 5 och ett halvt någonting. Perfekt. Ja, han blir bra. Du är så himla onervös. Ja, men jag har landat i det här nu. Det är liksom... Jag är nöjd med handsken. Vänta, 5 och... Då ska vi se här. Då landar vi på 5817. Mm. Ja. Då provar vi då. Har du slarvat bort plastkortet nu? Ja, det har vi gjort. Är du redo? Är du redo? Ice in the veins. 7000 spänn. Ja, det var det. Mm. Gick en strålande. Ja. Wow. Bra. Ja, men det är... Bra start. Bra start på helgen. Ja, eller hur? Visst är det? Ja. Underbart. Wow. Hur känns det? Otroligt. Ja. Ja, jag får tacka så mycket. Ja. Wow. Jag ska inte säga att det var det lilla, men det var kul. Gjorde man rätt val eller inte? Men nej, jag får nog inför mig att det här var ett bra val. Ja, men nyhet är alltid några miles per hour till. Så att, ja, gud. Sen så ska man gilla det man ser på. Det där att du provat den här vill jag inte paja heller för dig. Nej, precis. Så får du med en nyckel där så du kan sitta och spruva i garaget. Ja, underbart. Är det dags att börja spela golf nu, eller? Sådär någon. Ja, då... Och så har du handskarna där. Wow. Så. Stort tack. Önska trevlig helg och trevlig sommar. Då. Nu har vi lite slattar kvar här då. 1 och 5 ungefär. Så att, vi ser om vi kan hitta någon lycklig till då. Hej, får jag störa lite? Jag ger ut presentkort idag. Ja. Jag har gjort det någon dag. Okay. Och nu säger jag att du kollar på skor här. Kanske det kan räcka. För att vi har varit valörer mellan 3 och 7 000. Sen har folk varit lite snåla. De har inte gamblat tillräckligt. Ja. Så nu har jag lite pengar kvar här. Ja. Som kanske kan räcka till dina skor. Ja. Vad säger de att jag köper dem till dig? Vad kostar de? 1 och 9. Vi chansar. Hoppas. Här har vi också en bonuscheck på ditt medlemskap på 100 kronor. 1800. Bonuschecken kanske räddar oss. Vi får hoppas på det. Vi kollar här då. Nu är det 136 kronor kvar. Ja, men vi kör på det idag då. Vill ni ha ett par skor för 136 kronor? Det är grymt.
Det är bra. Helt okej. Ja. Då kör vi ett par nya skor för 136 kronor. Jag tänker vi måste få slut på det här nu. Här lämnar vi över 136 kronors skorna till Felix. Tack så mycket. Du, vilken tur att de andra inte gamblade så fick du skor. Ja. Ja, bra. Snyggt. Ha en trevlig helg, kärna. Tack så mycket. Ha det bra. Hej, hej. Vilken härlig fredagkväll. Jag har haft superkul. Otroligt kul att se alla reaktionerna från de som jag gav presentkorten till. Och tack för hjälpen, Erik. Tyckte du var grym och hjälpte till lite grann. Och gillar ni det här klippet, klicka på tummen upp och kom ihåg att prenumerera på den här kanalen. Så tar vi helg på det här.